Vad tyst det var här. Det brukar bli rungande applåder efter den där. Men ja, det har varit inte så idag. Hej och välkomna till Victoria Teaterns livestream. Det här är bandet. Vi har inget vettigt namn. Vi måste hitta på något. Vi har kallat det, här står det Kind of Swedish, tror jag. Spirit of Swedish Jazz har vi kallat det. Fredrik Lindborg, bla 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 och så vidare. Men vi måste hitta på något nytt. Men det tar vi senare. Vi började med en nyskriven låt faktiskt av mig själv. Som i alla fall tills vidare heter Tallkrogspolskan. Jag kommer nämligen, eller jag bor i Tallkrogen. Och det var för att liksom knyta an till den här folkmusikaliska aspekten. Sen fortsatte vi naturligtvis. Det är ju Gullin framförallt vi håller på med. Då spelade vi hans låt Toka Voka Oka Boka. Som också var ganska folkmusikalisk.
Det handlar om ett träd, en bok som var full med bålgetingar. Och Lars ansåg att trädet verkade tokigt. Därav det ganska märkliga namnet. Men vi ska gå vidare med någonting mycket mer välbekant för alla Gullin-fans. Kanske den allra mest välbekanta låten, nämligen Dennis Green. Mm-hmm.
Jag glömde berätta att låt nummer 2, Otoka Voka Oka Boka, var arrangerad av Emily Jeremias. Och nästa låt, det vill säga den vi spelar nu här, Danny's Dream, var arrad av Lars Almqvist. Och nu kommer en låt som jag har arrat, men Gullin. Och det är en väldigt okänd sak, jag har inte hittat någon inspelning av Gullin på det hela. Den heter I min smala säng.
Det är svårt här, mellan låtarna brukar man alltid få lite tid, för förhoppningsvis får man applåder. Då kan man lalla runt och dricka vatten och justera glasögon och sådär. Men det blir liksom inget med det nu, utan man får försöka skynda sig. Nästa låt har ju också jag arrat, den heter Merlin. Jag trodde det hade att göra med trollkaren. Men sen fick jag höra av någon som var med. Rätta mig om jag har fel, det finns säkert någon som var annan som var med också. Men jag fick höra att det har ingenting med trollkaren att göra, utan det är en stor ikon där på 50-talet. Kanske, om det var det va? Marilyn Monroe. Så heter hon. Men det vart förkortat till Merlin. Det är en väldigt tjusig ballad av Lars Glin. Thank you.
Jag hade ju för en gångs skull en låtlista, men jag läste inte så noga på den. Så jag är inte alls beredd. Ett ögonblick här. Jag kanske ska berätta något om det här vi ska göra nu. Jag trodde det var en annan låt helt enkelt. Jo, jag satt och arrade för något år sedan eller två på Gullin-låtar. Och så var det någon låt när jag tyvärr glömt bort vad den hette. Men efter ett tag började jag ana ugglor i mossen. Och fattade att det var ju inte Gullin som har gjort den här låten. Istället förstod jag att det var Georg Riedel som hade skrivit låten. Han började ju alltså spela med Gullin 1953 redan. Vilken fall som helst så ringde jag upp Georg och frågade om han ville skriva ett arr istället för mig på den här, på hans egen låt då. Det ville han, men det gjorde han aldrig. Tyvärr. Men däremot har han verkligen fått ändan ur vagnen så att säga. Och har börjat skriva en väldig massa låtar just för oss. Vilket är enormt stor ära för alla här inblandade. Eller vad säger ni? Yes. Vi är otroligt glada över det. Och vi har inte hunnit repa så mycket som man borde med tanke på att det är väl 8 alster eller något sånt där. Senast alstren damp ner i min brevlåda i natt faktiskt. Personligen levererade av Georg. Men vi repade i alla fall igår och då hann vi sätta 2 av låtarna. Så nu börjar vi med den första han skrev för oss. Georg har en dotter som heter, jag vet inte om jag säger det rätt, men Channa tror jag. Och låten har ju någon sorts anspelning då till henne och kanske Hanukka, för det här var runt jul. Och låten heter Channanukka, tror jag man säger. Jag måste ha noter på den och det har jag en bit bort här. Så när jag har hämtat dem så kör vi Channanukka av Georg Riedel ur uppförande. Thank you.
ska vi se här. Nu kör vi. Det är bra. Yes. Jag tar och presenterar bandet. Det kanske liksom är tittare som ramlar in och ur, så det är lika bra hur det gjort. Vi hade solisten här, Daniel Fredriksson. Sen tar vi därifrån Daniel också, Migdal. Och bredvid honom sitter Henrik Naimike Meyers. Och så Ylva Li, Silen Siliakus. Och Amalie Stahlheim. Och sen Martin Sjöstedt. Det är dags för låten som heter Ma.
Och det är, har jag fått veta, en sjuksköterska som helt enkelt hette så. Det är något vajsing här tekniskt så att säga. På scenen, vågar vi spela vidare eller? Ja.
Då säger jag bara det att vi spelar baritonom, eller har någon sett, som den också heter. Det var klockan. Jag har såna här fruktansvärda kråkfötter. Just det. Men då hinner vi med två låtar till. Det tycker jag nog. Alltså. Då kör vi Holy Grail av Lars Gullin. Thank you.
Holy Grail. Misstar jag mig om jag säger att vi har en låt kvar, eller en och en halv kan man säga kanske. En skulle du säga. Då tar jag till att börja med att presentera bandet lite snabbt och smidigt. Daniel Migdal, Henrik Nymark Meyers, Ylva Lisilin Siliakus, Amalie Stalheim, Martin Sjöstedt, Daniel Fredriksson, Fredrik Lindborg. Vi har för övrigt gjort en skiva som finns på Profon Records som heter Swedish Portrait heter den. Det är alltså till Lars Gullin. Den kan man köpa där om man vill. Både LP och CD faktiskt. Och tack så jättemycket Victoria Teatern för att ni tog hit oss. Edin och alla andra här som inte jag riktigt kan namnen på. Men tack för ett strålande jobb och bra ljud har vi redan kollat. Bra bild har vi också kollat när vi soundcheckade. Och så vidare. Det är förbannat trevligt att vara här måste jag säga. Är det något annat jag har glömt? Nej. Vi och Lars kanske. Vad säger du? Georg och Lars. Ska jag säga mer om dem? Nej, tackar dem. Georg och Lars. Ja, Lars, tack för all fin musik du har gjort till oss. Och tack Georg för all fin musik du har gjort till oss. Vi ska spela en till av dina, alltså Georgs låtar. Den är väldigt missvisande titel. Ska vi se här. Jag tar av mig brillorna för det är så varmt här. Man svettas liksom av dem. Jag måste sveta på mig dem igen. Det står... Jo, jag sa ju att det var missvisande. I'm Lazy heter låten. Och det är det sista man kan säga om Georg Rieder. Jag har aldrig sett maken till liknande flöde. Jag skriver... Försöker skriva någon låt. Det tar liksom 2 veckor för ihop något. Han spottar ur sig kvalitetsmusik på löpande bandet. Här kommer då... I'm Lazy av Georg Rieder. Vänta, jag är fruktansvärt törstig. Thank you.
Avslutning. Tack så jättemycket återigen. Vi ses i framtiden, hoppas vi. Ha det bra så länge.